Jag tänkte visa hur man kan åstadkomma ett resultat som motsvarar den här bilden på kurssidan. Och i det fallet så öppnar jag upp Photoshop och jag har en bild här som är samma bild. Och jag har markerat det område som jag vill använda. Och i det här fallet så väljer jag Command C för att kopiera. Och så går jag in och öppnar ett nytt dokument. Och här får jag de dimensioner som min kopia motsvarar, så att jag kan bara trycka OK för det blir samma format och upplösning som bilden har. Så väljer jag Command V och klistrar in den. Och här har jag ju då ett foto, och det här ska vi göra så att det blir en annan effekt på det. Och här kan jag gå in på Layer. Jag kan skapa ett nytt Adjustment Layer, och här finns ju samma saker som finns under Image Adjustments. Men här lägger jag själva justeringen på ett eget lager, så ett eget justeringslager. Och i detta fall så tänker jag att jag ska påverka nivåerna på ljusvärdena här. Så jag försöker öka kontrasterna i bilden genom att dra ihop dem. Så att jag får ett resultat som ser någorlunda ut. Och sen så kan jag stänga den. Det som är fördelen med Adjustments Layer, det är att om jag känner att det inte blir så bra där, så kan jag bara ta bort det genom att dra ner det till papperskorgen, och då försvinner ju den förändringen. Jag kan också, om jag tar bort ögat där, så visar jag inte den informationen. Men jag kan också dubbelklicka, så får jag upp det igen, och då kan jag justera vidare på samma justering som jag hade där innan. Så på det sättet är Adjustments Layer användbara. I det här fallet så tänker jag också att jag behöver gå vidare lite, så jag väljer ett filter. Nu måste jag ligga på lagret där, lager 1. Och så väljer jag filter, filter gallery, så får jag alla filter som finns. Och här kan man ju skapa olika effekter som ska motsvara, så att säga, olika typer av konstnärliga uttryck eller metoder här. I detta fall så finns det som jag tänkte använda här på Sketch, det är stamp. Och här får jag liksom två olika färger bara. Och här kan jag justera lite då hur de här sakerna ska visas. Gör det ljusare, mörkare, så försvinner viss information eller läggs till. Och så trycker jag OK när jag är nöjd där. Nu har vi ju ett resultat som är inte svartvitt, utan vi vill ju ha det svartvitt, och då kan vi gå in på Image Adjustments, och så väljer vi Desaturate, så tar det bort färginformationen. Och nu vill vi ju skapa lite mer svartvita effekter här. Om vi går in på det här Adjustments Layer som vi hade skapat där tidigare med Levels, så kan vi se den informationen som finns här, och i detta fallet så är detta det som skulle blir det svarta, det som är mörka, grått, mörkgrått, och detta är det som motsvarar det ljusa, grå. Så allt det ska vi justera här, så att om vi flyttar in markören för var det svarta börjar, så sätter vi till den här stapeln som blir svart nu då, det mörkaste partiet i bilden. Den står till vänster om den svarta markören, och då kommer det vara svart allting som är till vänster om den. Och likadant med den vita här, och så finns det en som justerar mitt medelvärdet där. Och sen så kan vi trycka bort det igen. Och då ser ni att då kunde jag gå tillbaka och ändra här och använda det justeringslagret. Nu tänker jag att jag ska jobba vidare. Jag ska färglägga det här, och jag skapar ett nytt lager för att
använda till min färgläggning. Och så väljer jag pensel här. Och så väljer jag en färg som jag vill ha. Tryck OK där. Och i det här fallet så kan jag välja vilken pensel jag vill ha. Jag vill ha en mjuk pensel så att det inte blir så tydliga penselkanter på penseldragen. Jag har en opacitet här på 25%, det vill säga 25% täckning. Och så kan jag måla. Och nu tänker jag att jag målar på fri hand för att det gör ingenting om resultatet blir lite slarvigt, för att det inger bara mer känslan i den här typen av bild som jag skapar här. Nu tänker jag lägga lite effekt här. Jag vill ha en känsla av att det är en duk som det är målat på. Och jag skapar ett nytt lager där. Och sen så väljer jag att markera här hela ytan som motsvarar dokumentet. Så är jag på det nya lagret. Och då kan jag välja Paint Bucket här, för jag kan hälla färg i den här lagret här. Och här uppe väljer man då om man ska ha foreground, då blir det ju den färgen som finns här nere. Väljer jag däremot pattern så kan jag så att säga välja bland olika mönster. Jag kan också trycka här för att hitta andra mönster. Så här kan jag liksom välja att lägga till några till. Och om jag väljer en där, så att jag vill ha den där, så tar jag Paint Bucket och så häller jag den över där. Och då kommer den fylla ut det som är den yta som är markerad. Nu syns ju inte det som finns under, för den här är ju helt täckande. Jag skulle ju kunna göra den mindre transparent där. Men framförallt jag kan ju välja där också Multiply. Men jag kanske ändå vill ha den lite svagare så att den inte tar upp för mycket. Utan ge en liten känsla av att det finns en struktur där. Och där har vi då ett resultat som lite motsvarar någon slags pop art känsla. Jag kan ju bara visa här om det här justeringslagret här som vi har här nu. Skulle jag flytta det och lägga det överst där, så kommer det att påverka alla lager som ligger under det. Och det vill vi ju inte, så i detta fall funkar det ju att ha det precis över där. Vi har själva bildinformationen, fotot. Men annars om man skulle vilja gå vidare och kunna lägga lager bakom där, så hade man kunnat välja att markera båda dem. Och det gör ni genom att hålla ner shift när ni klickar på den andra. Och så kan man gå in på layer och sen väljer man merge layers. Så slår den ihop det där justeringslagret med det lagret. Och då spelar det ingen roll sen var jag lägger de andra lagren i förhållande till det. Så då har ni lite mer att bita i.